Invändigt ett Melbia. Här kommer 6 Hart, 7 Turuk Makto. In mot svängen 6 Hart, 7 Turuk Makto. Tredje 1 Melbia. Då har vi galopp för 4 Karelia. Vi har galopp även för 14 Beatrice Trio. Med som fjärde 2 Easy Star. En bit ner i andra 3 Janita Handela. Fjärde inne just nu för 8 Listas Marion. Ledande 6 Hart. Hon kommer upp till 500 meter. Kilometer tiden 15,3. I ryggen 1 Melbya. Tredje på innern 2 Easy Star. Fjärde inner 8 Listas Marion. 7 Turuk Makto. Först i andra spår med i ryggen 3 Janita Honey Love. 15 Madame av Djupmyra där som 3 i andra spår. Fjärde ytter 10 Bring Me Wine. Femte på innen 9 Marble Arch. Här kommer 15 Madame av Djupmyra via tredje. Oleg med 6 Hearts där fram i ledningen. Kilometer tiden 15,7. 15 Madame av Djupmyra där i andra spår. Tittar vi längre ner i fältet återfinner vi 13 Biscaya. Där finns även 14 Beatrice Trio, 11 RK Queen, återkommande Karelia. Vi är ute på slutrundan, mindre än 900 meter till mål. Då är det galopp för 10 Bring Me Wine. 6 Hearts i ryggen, 1 Melbya. 15 Madame av Djupmyra är där i andra spår. På innen 2 Easy Star, 8 Listas Marion. Turuk Makto, 3 Janita Hanilav där i andra spår. Här kommer attacken från 3 Janita Hanilav med i ryggen 12 Cash and Carry. Vi är inne i svängen 6 Hearts, Madame av Djupmyra där bakom Janita Hanilav 12 Cash and Carry. Galopp Melbya, en bit ner Beatrice Trio i vida spår. Långt fram dock till ledande 6 Hearts. 6 Hearts före 15 Madame av Djupmyra, 12 Cash and Carry. Längre ut i banan 6 Hearts, Madame av Djupmyra försöker. Hearts, Madame av Djupmyra, Cash and Carry. Längre ut i banan, det ordnar till där den sista biten. Madame av Djupmyra, men det är hårt i mål.